Ja. Bra. Men jag tänkte så här, innan vi släpper in ballongprinsessan så tänkte jag bara att vi går raget runt och säger vad vi heter. Och då tänkte jag att jag börjar. Jag heter Lisbeth Pipping och är nuvarande ordförande här då. Susanne Sävström Markebjer, styrelseledamot i Föreningen Barn. Gabriella Lindelöf, suppleant i Föreningen Barn. Svetkovska, aktivist och hedersmedlem i Föreningen Barn. Kan vi fortsätta med ja. Josef Anna kanske? Anna Aglam, medlem. Jag tänkte, jag tittar på er här så säger jag Josef. Vi trodde nämligen att det var ballongprinsessan. Vi blev så lyckliga när det stod B på hans lilla namn där, men det visade sig att det var inte ballongprinsessan. Blandar ni fortfarande ihop mig med ballongprinsessan? Alltså, är jag så lik henne? Alltså? Och vem är du, Josef? Hej Josef! Ja, men hej Madeleine, vad trevligt att se dig. Jag måste bara hälsa på min kära vän Madeleine här. Ja, Josef Kristensson heter jag. Jag har äran att få bli nominerad till styrelsemedlem. Jag är advokat till yrket, men i det här sammanhanget skulle jag nog säga att jag uppträder mer som privatperson. Då. Jag ser fram emot ett intressant engagemang här och att få mycket inspiration på det. För mig som person, för livet i största allmänhet, men också för mitt yrke. Då. Så det är mycket ivrig att få lära känna både er och den här organisationen. Ja, tack. Då har vi två Madeleine. Vi börjar med Madeleine som heter Grimstedt. Ja, hej, jag heter Madeleine Grimstedt och jag är också aktivist och ja, det andra som hon sa, nu tappar jag bort det här, så att, som Katrin sa, precis. Och jag känner också Josef Kristensson. Så det var trevligt att höra från dig också. Ja, tack. Katrin! Ja, hej. Jag heter Katrin och jag är medlem i Susans självhjälpsgrupp som träffas på tisdagarna. Och jag är mamma till en liten flicka som är tvångsomhändertagen. Men vi tror att det är en hemtagning på gång för det är så väldigt mycket aktivitet inom SOS plötsligt och ja, de säger ju inte så mycket men vi tror att det kan bli hemtagning i år. Mm. Oj, vad skönt. Lite ordning. Kort om oss själva så att vi hinner runt innan vi släpper in ballongprinsessan. Arne ser jag. Ja. Nästa. Jag heter Arne Wallrén och jag är medlem. Bara medlem. Tack. Anna. Anna Amelan och jag är medlem. Japp. Så har vi Madeleine till. Ja, Madeleine Lundqvist tillhör också nätverket som träffas på tisdagar. Är nominerad till valberedningen. Mattias Strand. Hallå, Mattias Strand här. Åstorp, politiker. Är här som åhörare. Tack. Ylva. Ja, hej, Ylva Fallande heter jag och jag är medlem, aktiv medlem vill jag väl säga också, sen start. Verkligen, ja verkligen. Japp. Sen ser jag någon Monica Sävström. Jag tyckte att det såg... Jag har inte förutfattade meningar. Monica, jag tyckte att jag såg en man bakom Monica. Men välkommen Monica, vem är du? Nu råkar jag veta att det är mina svärföräldrar som sitter med dålig uppkoppling med sitt, så jag kan tala för dem. Monica är Håkan här nu, segelsåg jag. Välkomna. Medlemmar, ja. Och Jenny. Hej, jag heter Jenny Geijel. Jag är vanlig medlem bara. Ja. Och så har vi Emma. Din mikrofon är inte på, Emma, om du skulle vilja säga något.
Unmute. Ja, och så tar vi Erik. Allt A för den som sitter vid en dator. Allt A. Erik. Ja, jag heter Erik Philipsson och jag har kämpat många år med de här frågorna. Jag tycker de är jätteviktiga. Och jag är medlem också. Tack. Och så har vi Eva-Lena, tyckte jag att jag såg. Där kommer Eva-Lena. Ja. Vi kör en presentationsrunda, Eva. Mycket kort. Ja, men då, förutom att vi inte Emma ville, eller ja, mikrofonen är avstängd. Hej Mia, sa inte du hej från början? Du är i styrelse. Mia. Ja, jag heter Mia Danielsson och jag sitter i styrelsen. Jag är före detta politiker och engagerad i den här sortens frågor. Ja. Jag är nöjd. Ja, jag tänkte vänta med Akko för hon kommer om en liten stund och pratar. Så nu tänkte jag lämna över till ballongprinsessan. Mycket, mycket kort. Jag träffade ballongprinsessan på familjehemsmöten i Örebro för några år sedan och blev otroligt fascinerad av hennes förmåga att göra ballonger, men ännu mer fascinerad över att Maria är, när det inte är corona, på sjukhus och ger svårt sjuka och döende barn kalas och annat med sina fantastiska ballonger. Så när vi bestämde oss för det här årsmötet så sa jag till styrelsen att jag ska fråga om Maria inte vill vara med och göra sina ballonger. Och samtidigt så vill jag lite lyfta henne och gå in på hennes Facebook och in på hennes webbsida och stöd henne i olika projekt runt sjuka och döende barn. Maria är en sån där hjälte i mitt liv och jag är jätteglad. Alltså, hon kom inte in och hotade sin dator och nu är hon inne då och hjärtligt välkommen Maria och tack för ditt fantastiska och viktiga arbete då. Ja. Ja. Jag driver då en organisation som heter Ballongmagi som, ja, det är nu 10 år tillbaks. Som jag började vara ute på barnsjukhus för att det började egentligen med att jag var inhyrd för att göra ett kalas och barnet blev så sjukt så att hon kunde inte vara hemma från sjukhuset särskilt länge, så hon var bara hemma över sitt kalas. Och direkt när kalaset var slut så ville hon inte tillbaka till sjukhuset, så hon maskade lite grann genom att låta mig göra ballongfigurer bara mer och mer. Och sen lärde jag henne att göra lite ballongfigurer. Och innan hon åkte iväg då med sjuktransport och sånt, men snälla, kan inte du göra det här för alla barn? Så jag brukar säga att det var min missionsbefallning liksom. Sen dess har jag hållit på. Och jag har innan coronan träffat över 3800 svårt sjuka eller döende barn. Oj. Det kortaste spannet vi har haft, det var att vi hade ett barnkalas där bästa kompisen hade samma diagnos som födelsedagsbarnet. Hon somnade in på kvällen efter kalaset med sin ballong i famnen. Jag har den absolut, jag kan säga, värsta förfrågan jag har fått. Det var en liten tjej som var väldigt, väldigt sjuk. Och hennes mamma lovade henne att om hon bara liksom var okej med att ta alla sprutor och sånt där. Din mikrofon, Maria. Sådär, nu är den tillbaka igen. Jag vet inte hur långt ni hann höra, men i alla fall det absolut värsta uppdraget jag haft, som var då även bland det viktigaste som jag känner att jag har gjort, det var en liten tjej som jag hade hälsat på tidigare, och sen så för att hon skulle gå med på att få sprutor och allt sånt där som hon behövde då för sin cancerbehandling, så var, mutade mamman henne då med ett löfte om att jag skulle komma tillbaks. Sen gick hon bort bara 3 dagar efter, så att jag kunde inte komma tillbaks. Och mamman berättade där då att hon tyckte att det kändes så jobbigt att hon hade svikit löftet till sin lilla dotter.
Så att då löste vi det genom att jag gjorde hennes kistdekoration i ballonger. Så det var en liten, en meter lång kista som var helt täckt av ballongblommor. För florist var mitt gamla yrke. Okay. Så det är väldigt mycket sånt där. Och folk brukar ju fråga, hur står du ut? För att alltså, de som träffar mig dagen efteråt. Jag fattar inte hur de som jobbar inom vården överlever. För jag är ett vrak i en vecka efteråt. Och jag blev intervjuad och då frågade de just det. Men hur står du ut? Varför fortsätter du liksom när du talar om liksom hur ledsen du blir? Och då sa jag liksom att ja, men, deras glädje är värt min smärta. För barnen blir så himla glada. Och jag pratade faktiskt med några av mina små sjukhusbarn under helgen. Jag har liksom mejlat lite med några av föräldrarna. Och jag bad dem då att de skulle välja ut sin absoluta favoritballong. Eftersom det var barnens bästa. Då tänkte jag att då får ballongen bli barnens bästa. Alltså mina små barns favorit. Ja, men vilken bra idé. Mycket ballonger under coronan. Så nu är tant lite ringrostig. Men nu ska jag sätta mig lite längre från datorn. Och så ska ni få se barnens bästa ballong. Wow, komma Kvintus ska du få se. Oj, oj, oj. Är alla barn beredda nu om vi har några? Här har vi ett. Titta, ja. Här har vi en till. Ja. Titta här. Här är ballongprinsessan Kvintus. Och nu ska hon göra, och alla andra barn som tittar här. Maria heter egentligen ballongprinsessan. Nu ska hon göra en ballong, förstår du. Som barn som är jättesjuka har fått välja ut vilket de tycker är finast. Och titta nu, vilket konst. Titta vad fint. Var det så Maria att det var barn som är sjuka som har valt ut? Var det så du sa? Ja, jag har pratat med deras föräldrar då. Så har de fått säga vilken av alla ballonger jag gjorde till dem som var deras bästa. Okay. Och alla utom en svarade samma. Så 90% av mina små sjuka barn har det här som favorit. Men just det är helt otroligt vilken insats du gör. Och vi kommer verkligen, ni som sen vill kunna hitta dig, kommer kunna se på våra Facebook-sidor och på Instagram. Så kommer vi tagga dig, kära ballongprinsessa. Och verkligen puffa för ditt fantastiska arbete som du gör. Det här är, titta, ser ni alla barn och alla som har barnet i sig? Det här är ju helt otroligt. Fantastiskt. Men du, hur gör du nu när det är covid-19 som sagt var och pandemi och det är barn som är jättesjuka? Hur är det så att du kör via Zoom då också? Jag har gjort det privat. Ja. Så nu får jag typ krypa halvvägs upp i fönstret. Ja! Så syns ballongen. Ja! Titta! Wow! En prinsessbira som man har när man sitter på sin tron och bestämmer. Och den är ungefär lika stor som hela ballongprinsessan. Oj! Då får vi ge applåder! Applåder för ballongprinsessan! Och ballong, eller spiran. Det var väl fantastiskt! Otroligt! Ja. Det, var det jag som... till? Ja, gärna. Då tar jag den som var... näst favoriten som en av 10 röstade på. En av 10, då får du se här. Titta här nu. Och nu tänkte jag att jag ska göra det lite svårare för mig själv. Ja. Jag ska nämligen blunda och göra ballongfiguren. Blunda? Ja. Oh. Kolla. Vi är beredda. Är du beredd? Ja. Ett, då kör vi. Två, tre. Titta, ser du? Oh! Ser du att ballongprinsessan och blundar? Wow! Helt otroligt. Jag måste hitta pumpen också. Oj, jösses. Oj. Precis.
Det tänkte jag också. Det är helt otroligt. Men titta. Det är helt makalöst. Du har gjort det här ett par gånger, Maria. Några tusen. Och barnen brukar tycka att det är väldigt roligt att jag blundar. Jag brukar säga att jag behöver inte titta, för jag har sett det här så många gånger. Ja, precis. Och titta. Ser du, Kristus? Värd! Oh, kan du ställa dig upp eller ställa dig längre mot fönstret? Det här kommer ju ligga ut på vår YouTube-kanal också. Så att det kommer ju alla barn kunna ta del av. Ja, precis. Här får du applåder. Jag vet inte om du hinner se det, Maria. Titta! Oh, applåder! Tack så hemskt! Titta! Vad fin! Ja, vad jättefin! Och titta! Ja, du vill ha en sån, ja. Precis. Då, om vi förstår det rätt, Maria, ja. Det är alltså en spira och det är ett svärd. Och det här kan vi då, om vi vill kanske anlita dig, då är det så att man går in på ballongmagi. Ja, på Facebook. Ja, och på Facebook. Är det .se eller .com? .se om man vill gå in direkt via nätet. Ja, annars är det Facebook som är enklast. Facebook är enklast. Ja. Är det någon som vill ställa en fråga? Ja, varsågod. Ställ en fråga. Ni kan ju säkert fråga om... Ja, vill du ställa en fråga? Ja, vad säger du? Säg då. Nej, okej. Någon annan? Nej, det är fantastiskt. Då var jag glasklar. Ja, jag tycker det var två väldigt bra ballonger. För det handlar ju faktiskt om att barn måste få lov att bestämma över sina liv utifrån att man är barn naturligtvis. Och då är den här spiran väldigt bra, tycker jag. Och ibland måste barn slåss för sina rättigheter och då kan man behöva ett svärd då. Så Maria, tack så himla mycket och följ Maria på Facebook. Och när hon gör sina insamlingar, skänk en liten gåva här. 20 kronor, 50 kronor eller vad man nu har då. Så att de där barnen, så att barn som är svårt sjuka och vill ha kalas, får den där kalaset då. Tack så himla mycket Maria. Tack så mycket! Ja, och förutom att vi har ballongprinsessan som gäst så har vi bjudit in Acko Ankarberg Johansson. Jag sa att Maria är en av de där människorna som jag uppskattar mycket och som gör mycket för barn. Och Acko och jag har känt varandra i många år och när jag lyfter politiker och människor som gör viktiga saker så är Acko en av dem där. Och jag kallar Acko en av mina vänner. Och jag är jätteglad när jag skriver till Acko, kan du sitta på vårt årsmöte som ordförande? Självklart så. Och sen så frågar vi om hon kunde tänka sig att berätta lite om hur det är att sitta i socialutskottet som sammankallande eller ordförande. Utifrån att barnkonventionen har blivit lag så sa hon absolut, självklart. Jag är jätteglad att du är här och jag släpper kameran och ljudet till dig, Jack, och så är stunden så länge du behöver din. Och jag vet att man kan få ställa frågor så småningom också, men varsågod Jack, välkommen. Tack Lisbeth, jag är också glad att jag får vara din vän och tack så jättemycket Föreningen Barn för att jag får komma hit. Det är ju så, tänker jag, att barnkonventionen har alla väldigt lätt att säga att den skulle bli lag, men sen har många svårt med konsekvenserna av det. Ibland tänker jag att man tror att barnkonventionen är en väldigt mjuk och söt och rosa lag, för det är fint att tänka på barnen. Och så förstår man inte att det har konsekvenser att sätta barns bästa i främsta rummet. För det innebär, om barn är främst så är någon annan som står tillbaka. Och det här är allvarliga saker. Och jag är glad att Sveriges riksdag har antagit barnkonventionen som lag. Men precis som vi kanske anade från början så kommer det inte att räcka. Utan vi behöver förändra många andra lagar. För att det ska verkligen vara så att barns bästa finns med i alla bedömningar. Och jag är glad över att det finns en partipolitisk enighet om att förbättra barns ställning. Och jag tror att ni också vet att barn är inget
eget rättssubjekt. Alltså barn är ingen egen person i lagstiftningen idag, utan exempelvis fram till för sista februari så var det bara föräldrars åsikter som skulle bedömas vid en vårdnadsöverflyttning, inte barns syn på det hela. Vad är bästa för barnet? Hur ser det ut med anknytning och mycket annat? Och det är jag glad att faktiskt en enig riksdag fattat beslut om att barnet ska vara synligt i lagstiftningen. För barnkonventionen får inte vara något för sig, utan det måste synas i alla andra lagar att barns bästa kommer i främsta rummet. Så utifrån det fortsätter faktiskt riksdagen, vilket är lite ovanligt, men med eget utredningsarbete nu för att stärka barns ställning i all lagstiftning så att barn blir en egen person. Och vi bedömer att det kommer vara svårt, det vet vi, därför att vi har många konventioner som talar emot det. Konventioner som enbart lyfter föräldrar. Och då vet ni också att ta ställning för barns bästa kan ju väldigt ofta vara ställning för de biologiska föräldrarnas ställning. Men det handlar också ibland om att det är familjehem eller det kan vara adoptivföräldrar som är aktuella. Så att ta ställning för barns bästa handlar ju om att göra just det. Ställa barnet främst, barnets behov. Vad är barnets syn på detta? Hur ser anknytning ut? Hur kan vi bedöma allra bäst? Och sen ge stöd på alla sätt man kan för att barn ska kunna växa upp på så gott sätt som möjligt. Så det utredningsarbete som nu kommer att påbörjas i vår är lite speciellt, men det är för att riksdagen vill stärka barnets ställning i lagstiftningen. Och jag ska inte säga att vi kommer lyckas med all säkerhet, för det är svårt och ingen regering har lyckats tidigare. Men vi har satt oss i sinnet att vi ska göra vad vi kan ifrån den här riksdagen för att stärka barnets ställning. Så att det kommer inom ett par veckor bara att fattas beslut om direktiv för en sådan utredning, och den kommer att sätta igång. Och det kommer ta kanske 9 månader att utreda och sen ska det gå på remiss och så. Jag hoppas att ni också är med som remissinstanser så småningom. Men det är viktigt att vi uppmärksammar att barns bästa, det är inte bara barnkonventionen, utan det måste återspeglas i alla andra situationer. Och sen skulle jag kanske ändå avslutningsvis vilja lägga till att vi har också ett arbete att göra med att stärka kompetensen hos socialtjänsten, hos skolan och väldigt många andra, för att barnkonventionen, för att barns bästa på riktigt ska beaktas. Och det var lite grann där jag började med. Ibland tänker man att det är något fint och det är lätt att sätta barns bästa i främsta rummet, men det är svårt. Det kräver kompetens. Man måste kunna följa med i forskningen, veta det som har evidens. Och man måste vara väldigt duktig på att hitta det stöd som behövs utifrån varje barns situation. Och då vet ni att det ser så oerhört olika ut. Så det passar väldigt dåligt med att ha några mallar eller någon matris man följer, utan man måste vara väldigt inlyssnande, ta reda på hur det ser ut kring detta barnet, vilka finns och hur gör vi för att stödja så att det blir bättre för barnet. Så utifrån det så vill jag ändå säga att jag är glad över den där breda partipolitiska uppslutningen kring att vi gör vad vi kan för att stärka barnets ställning. Och det kommer vara lite snårigt framöver för att det ska bli riktigt bra, men jag ser fram emot den här utredningen. Därför att även om det kommer vara svårt så är det nödvändigt att vi gör allt vi kan. Jag tror att ni också bär på kanske egna berättelser, men också andra berättelser som ni möter, där vi ser att det inte är barns bästa som har satts i främsta rummet. Och ibland delar jag upp det i att det är lagstiftningen å ena sidan och sen är det handhavande. Och vi måste då klara av att både förbättra lagstiftningen så att barnet syns, det gör vi i riksdagen nu. Och det andra är att stärka handhavande så att socialtjänstens alla medarbetare och skolan har tillräcklig kompetens och resurser att kunna göra sitt arbete på ett gott sätt. Så att det är många som måste hjälpas åt för att det ska bli bra. Och då tänker jag att Föreningen Barn är en viktig medaktör i det. Därför att ni är med och opinionsbildar, tar ställning för barns rättigheter, men också bidrar med kunskap, kompetens, så att vi får in det forskningsbaserade synsättet också, så att vi alla är uppmärksamma på att vi inte bara gör som vi brukar, utan vi använder oss av den kunskap som finns om hur barn har det och hur vi gör det bäst för barnen. Så innan jag låter er ställa eventuella frågor vill jag ändå nämna att vi har lyft några andra situationer där barn och unga är berörda. Och det är när barn behöver samhällets vård på ett
annat sätt, att man behöver kanske komma till ett HVB-hem eller situation som sig. Och vi från socialutskottet uppmärksammat alldeles för många brister under lång tid. För går det så, är det så tufft att barnet behöver komma i samhällets vård på en institution eller ett HVB-hem, då måste ju barnet få det bättre. Men det blir inte alltid så. Och därför är vi lite trötta, ska jag säga. Vi har kallat in generaldirektör efter generaldirektör till riksdagen och vi har inte tyckt att det blivit någon förändring. Så därför gjorde vi något ovanligt för en månad sedan i riksdagen, att vi tog ett eget initiativ i socialutskottet helt på egen hand och gjorde en lång lista med saker som måste förbättras för barn och unga på SIS-institutioner. Och så skickade vi till regeringen och sa att senast 1 augusti vill vi ha tillbaka era åtgärder och en tidplan för alla dessa. Och det handlar ju både om barns rättigheter. Barn ska veta varför de är på en institution, varför de är placerade. De ska kunna göra sin röst hörd, de ska kunna berätta om missförhållanden. Men det handlar också om att man måste ha en annan kompetens och bemötande av barn och unga som ofta har mycket problematik med. Så då måste man ha kompetens hos personalen som möter den problematik som barn och unga har. Så jag vill ändå nämna det, därför att det är sällan media skriver om de här sakerna. Inte riktigt de som mest syns och demonstrerar ute. Men jag är väldigt glad återigen att en enig riksdag som fattade beslut om att vi vill se förbättringar också för de barn och unga som finns på SIS-institutioner för en kortare eller längre tid. Därmed tror jag stannar, så får ni ställa eventuella frågor och Susanne får hålla i det. Ja, tack snälla Akko. Fantastiskt. Jag vill faktiskt börja med det som du säger sist här med den här, det här egna initiativet som ni i socialutskottet där du är ordförande tog här, att faktiskt skicka iväg den här listan med punkter som ni önskar svar på. Det är någonting som vi nu, precis som du säger, i föreningen Barn, men det finns ju andra också ideella föreningar som verkar ungefär på samma vis som vi gör, och att det här är oerhört problematiskt, och därför känner jag all eloge till er att ni har gjort det, för det är det som krävs. Vi behöver svar, men framförallt behöver vi att man vidtar åtgärder, att man går från ord till handling. Så tack för det, att du är en av de som har tagit initiativet. Fantastiskt att vi har dig här och att vi nu, ett fåtal personer ändå, mot vad du säkert är van vid, tänker jag, i auditoriet, som nu kan faktiskt ha chansen här att ställa frågor till en av Sveriges högst uppsatta politiker inom det här området bland annat. Så ta chansen. Jag vet att det finns många här som både har egna erfarenheter men också som brinner för det här området. Så ni kan ställa frågor antingen i chatten om ni inte vill göra det, att ni bara ställer frågan rakt ut så här, så håller vi koll på chatten. Men det går naturligtvis bra att bara unmuta sig, och det gör man genom att trycka Alt A om man sitter på en dator. Så ställ frågor. Varsågoda, jag lämnar ordet fritt. Tack, jag ser en fråga i chatten från Katrin om det är fråga om legitimation för socionomer. Tack, det är en ganska viktig fråga för att säkerställa kompetens. Och den har ju varit utredd några gånger men har ju fortfarande inte landat i något legitimationskrav. Det är bara sjukhuskuratorer inom socionomdelen som har en legitimation idag. Så att frågan har inte varit aktuell från regeringen nu och det finns inga aktuella förslag, men jag tror att en fråga man behöver titta på framåt, för det är först när man vet att man har tillräcklig kompetens, men också sen att arbetsgivare måste följa upp så att man fortsätter att fortbilda sig och vidareutbilda sig så att man fyller på med kunskap. Det är då man kan också ställa mer krav på socialtjänster framåt, så att det är en viktig fråga att grunna vidare på framöver. Tack. Anna Amelon. Hej, tack för att du är här. Jag har en fråga. Många gånger när vi idag talar om att vi ska gå in med tidiga insatser och komma in i tid, så i det massmediala men också i det professionella där jag verkar, så talar man ofta från tidigt är från 6-7 års ålder. När vi vet, och internationellt när man talar tidigt, då talar man från första åren, och det är de första åren som avgör oerhört mycket i barnens utveckling. Kommer det att lyftas mera från politiskt håll? Att vi kan inte glömma grunden och börja arbeta högre upp? Ja, tack det, Anna. Det är ju precis som du säger. Vi har mycket kunskap men vi arbetar inte efter den. Och det tror jag delvis hänger ihop med socialtjänsten
har alldeles för lite resurser. Eller de lägger tid på pappersarbete som inte är nödvändigt och alla de andra sakerna. Jag tror faktiskt att socialsekreterarna behöver mer tid för varje person som söker hjälp, som säger att här är något som strular eller man har fått en orosanmälan någonstans ifrån, så man i lugn och ro kan få träffa föräldrar, barn, samtala, göra alla de där viktiga utredningsarbetet som behövs för att också kunna bistå med bästa hjälpen. Jag tror att man plockar bort det där som inte verkar superakut och så tar man det som allra nödvändigast. Och det beror inte på ovilja utan på bristande resurser. Så i det avseendet tror jag att man måste stärka kompetensen och att de får mer resurser. Så det är dubbla frågor där. Sen så är det också enstaka kommuner förstås som prioriterar annorlunda. Det fattas också ibland politiska beslut om hur man ska hantera ärenden. Och det vill jag säga att det kan man inte göra, för att vi har stiftat en lag, socialtjänstlagen, och det är den som varje socialsekreterare har att arbeta efter helt självständigt utifrån lagen och bedöma de behov som barnet eller den vuxna har som man möter. Men det har vi ett arbete också med 290 kommuner socialnämnder som ibland kan fatta beslut om hur många man ska hjälpa. Jag tror att ni också har mött att man beslutar om hur många institutionsvårdsdagar man ska ha per år. Så man gick att bestämma ett år till ett annat. Det gör ju inte det. Jag hade en fråga. Jag vet inte om det var någon som var före mig. Nej, varsågod Madde. Tack. Jag undrar om man ska ta in det här med ansvaret för tjänstemännen igen, för att jag tycker det är jätteviktigt att man tar upp den frågan. Ja, tack för det Madeleine. Ja, det diskuteras och det är ett sådant förslag som bereds i konstitutionsutskottet faktiskt just nu. Jag vågar inte säga var det landar, och är det så att det blir ett ja där så kommer det ändå krävas en statlig utredning förstås, för det är ganska långtgående att kräva ett ansvar. Men jag tror att vi i någon form behöver stärka ansvaret för tjänstemän. Så man vet att de beslut jag fattar, de får konsekvenser för andra människors liv. Och det innebär att det måste framgå när jag fattar mitt beslut att det är så. Så att den diskussionen bereds, jag vågar inte säga hur den slutar. Men det går åt det hållet har jag förstått i alla fall, Marie. Mm. En fråga från mig. Jag tänker så här, Akko. Har man några funderingar på att adressera det faktumet att uppklaringsgraden för tjänstefel, alternativt grovt tjänstefel, ligger på 1-2%. Vilket då är, och då kan jag tänka mig att mörkertalet är stort, att många människor som drabbas av felaktigheter, till exempel då, som socialtjänsten gör, och man gör en polisanmälan, kanske redan är så, mår så dåligt till exempel, att man inte ens orkar. Så jag tänker att mörkertalet är stort. Har man några tankar kring det här, att pinpointa för domstolar och polisväsendet att faktiskt se till att ägna mer kraft och energi åt sådana typer av brott? Tack för det. Vad jag vet har inte justitieutskottet gjort det än. Det är justitieutskottet som jobbar med de delarna. Jag har inte hört om det, så att, bra att du lyfter det tycker jag. Det är lite tudelat det där. För dels handlar det om att man måste få en bättre information, att man alltid har rätt att överklaga. Att man kan få liksom, göra det där. Och så många människor som jag möter som inte vet om det eller inte får tillräckligt med information. Och då vet ni att det är så längst ner på ett papper. Det är inte samma sak som att man verkligen vet hur man ska göra det, och det är inte enkelt att göra det heller. Så det är den ena delen som jag tror måste underlättas. Och det andra är, precis som du säger, när det gått så långt så att det behöver polisanmälas, så tror jag inte alls att det är prioriterat idag hos polisen, som ju är underbemannad i allmänhet, utan jag tror att det läggs på hög, precis som många andra brott, därför att man är för få. Men jag har inte hört från justitieutskottet den delen, så jag tar gärna med mig det och ställer någon fråga här. Jättegärna. Vi har nu ska vi se, Katrin, du hade en fråga. Vill du att jag ska läsa upp eller vill du säga själv? Ja, jag kan ju säga själv. Alltså, jag upplever ju själv att det tar alldeles för lång tid för IVO att utreda. För i mitt fall tog det 2 år, och när IVO då har konstaterat att skäl 1, 2 och 3 som motiverade omhändertagandet inte var korrekta utan det var fel,
Då hade ju socialtjänsten under tiden redan hunnit konstruera skäl 5, 6 och 7 varför barnet inte kan komma hem. Och sen måste man anmäla igen. Så just nu håller IVO på att utreda igen. Och den utredningen har också pågått i ett halvt år nu. Och då ser jag ett bekymmer i att det blir någon slags räpsax eller något moment 22. Man vill ju komma ut. Finns det någon lösning på det här? Ja, 2 år, det låter ju alldeles förfärligt lång tid, och det kan man ju inte på något vis försvara att det tar så lång tid. Det bara måste vara brister helt enkelt hos IVO. Jag vet ju att de fått mycket kritik från Riksrevisionen. De har nu fått en ny generaldirektör sedan år tillbaka, och de jobbar mycket med att förbättra sitt arbete, men de har säkert en lång, alltså mycket tillbaka som de behöver förändra och förbättra. Men de jobbar också med att hitta nya metoder för att plocka bort en del i sin verksamhet som man kan upptäcka, för jag kallar det med datadriven tillsyn, för att också kunna lägga mer tid där de behöver ha de personella resurserna. Det här kanske låter konstigt, men man kan upptäcka ganska mycket genom att ha datadrivna rapporter. Låt mig förklara något. De upptäckte exempelvis när vi gjorde lite testprojekt här. När inträffar alla många tvångsåtgärder ska jag säga inom SIS? Det var lördagar och söndagar. Aha. Vilket gjorde att man ganska snabbt kunde dra slutsatsen att det var inte den vanliga personalen som var där i veckan som hade en god relation, utan det var de som kom in lite oftare på timmar, tillfälligt anställda. Där var det oftare så att det var tvångsåtgärder inne. Och jag ska säga också att jag är glad att vi har fått riksdagen att besluta att tvångsåtgärder bör upphöra. Alltså att målet ska vara att man inte behöver tvångsåtgärder för någon barn eller ung. Men bara det genom att man kunde trycka in här rapporterna automatiskt, så kunde man snabbt se vilka dagar inträffade. Och så kunde man dra slutsatser av det. Istället för att ha långa utredningsprocesser så kunde man ganska snabbt gå på det där och se att här behövs det en förändring. Och kan man göra så inom vissa områden, så skapas det utrymme för de andra områden där man behöver ha den personella tiden istället. Så jag tror att det finns en förhoppning om att IVO ska snabba på. För 2 år, det blir precis som du säger. Det blir ju att man istället förlorar, därför att man tappar ju initiativet så att säga när man behöver svar. Man blir ju dubbelt offer på något vis, tänker jag. Tack. Madeleine Lundqvist, vill du läsa upp själv eller vill att jag ska läsa upp? Du kan läsa upp, Susanne. Ja, en fråga här från Madeleine Lundqvist som lyder: viktigt med kompetens om NPF och autism inom SIS är min personliga erfarenhet att det saknas. Det är ju mer än 50% av barnen som finns på SIS som har dessa diagnoser, skriver. Ja. Eller säger man. Det är helt korrekt, vill jag säga. Och det har lyft vi särskilt till regeringen. Man har ju idag inga kompetenskrav inom SIS, utan man är ju behandlingsassistent. Och det är ju gott och väl så. Men man behöver ju medicinsk kompetens, man behöver personal med kompetens kring neuropsykiatriska spektrat på olika sätt. Och om jag nämnde tvångsåtgärder, så är det ju så för en ung person med autism så blir en tvångsåtgärd direkt kontraproduktiv. För det som har varit rådande inom SIS har ju ofta handlat om konsekvenspedagogik. Gör jag fel så får jag straff och så ska jag lära mig på det. Det kan fungera på en del av oss, men har man neuropsykiatrisk funktionsnedsättning så fungerar det ju inte alls. Det är kontraproduktivt. Och förstår man inte det som personal så kan man förstås inte hjälpa den unga, utan tvärtom blir ju den personen sämre och mer oförstående till varför händer det här med mig. Det går liksom inte att förklara. Så det är en av de punkterna vi har lyft till regeringen, att det måste styras från staten, både om medicinsk kompetens men också om att personalen ska ha neuropsykiatrisk kompetens om NPF i allmänhet. Och då måste man specificera det från statens sida. Så vi hoppas att det kommer som ett av åtgärdsförslagen. Tack snälla. Då ska vi se, Katrin, du hade en fråga till där angående kompetensbristen som du skriver om. Vill du prata själv här? Varsågod. Ja, alltså, det gäller ju både barnens och föräldrarnas NPF-diagnos. Alltså, jag upplever ju själv att socialtjänsten från och med den stunden då alla mina felaktiga psykiatriska diagnoser var raserade och bara autism-diagnosen finns kvar, att
det plötsligt blev en så här stor grej och handläggaren berättade att hon har en bror med en autismdiagnos som bor på LSS-boende och då tyckte hon att alla autister är som hennes bror och det blir ju helt fel. Alltså, här behöver det ju verkligen ett stort kompetenslyft till. Mm, jag instämmer i det. Det krävs ju förstås för socialtjänstens personal också. Absolut. Tack snälla Katrin och Akko. Då är sista frågan tänker jag innan vi faktiskt går vidare med vårt årsmöte. Och som Lisbeth också sa här i chatten till mig att det finns faktiskt möjlighet för Akko är kvar. Vi kommer ha det goda samtalet på slutet. Och då kanske vi alla har samlat på oss lite ytterligare som vi vill fråga. Så, men vi tar en sista här frågan ifrån dig. Madde kallar dig för Grimstedt. Varsågod. Ja, tack så mycket. Jo, jag tänker på de här utredningarna. Jag ser ju att de är ju inte speciellt bra gjorda utan jag tycker att de är orättssäkra. Så att jag skulle vilja att man kanske kan se över det, hur man kan göra det på ett bättre sätt. De är ju inte, har inte källkritik och är ofta partiska och orättssäkra helt enkelt. Och det ligger ett stort problem tycker jag. Du menar utredning om en enskild person, att de inte är rättssäkra? Jag menar liksom om man ska göra en BBIC till exempel eller sån här utredning via socialtjänsten och de här andra vårdad umgänge boende, de är inte speciellt rättssäkra. Det kan bli hörsägen till och med och jag ser det som modern häxprocess. Jag tycker det är jätteallvarligt. Ja, och det finns säkert många exempel på det, jag förstår det. Och det hänger samman med kompetensen hos personalen. Man ska ha den kompetens som krävs och man måste få fortbildning, vidareutbildning. Och man måste försäkra sig om att man både följer lagen och att man använder senast känd kunskap, det man ibland kallar för evidens. Att man inte lever kvar i gamla föreställningar utan vet vad man har lärt sig. Ni vet ju att det har förändrats så mycket vad vi vet om vad man kan och hur saker och ting hänger ihop. Och då måste ju socialtjänstens medarbetare ha den kunskapen. Tack snälla Madde Grimstedt för den frågan och tusen tack så här långt Akko. Fantastiskt intressant och det känns som ett privilegium att få höra dig tala och berätta om ert arbete också i socialutskottet. Speciellt glädjen om det här med SIS som du tog upp. Vi kommer nu gå vidare och jag lämnar tillbaka till dig Lisbeth tillfälligt här. Ja. Barn är en väldigt ny organisation. Vi kommer prata lite mer om det sen, men vi bildades i november. Och det är ju egentligen tre tanter och så Gabriella som finns i den här styrelsen idag. Och plötsligt, för ett antal månader sedan, dök det upp en ung tjej som sa att jag vill vara med. Och den första hedersmedlemmen vi har i barn är Maria. Och jag ska lämna ordet till henne några. Ja, hon får prata lite om vad hon har gjort. Men så här är det. Att om alla vi som var styrelsemedlemmar i barn var lika aktiva som Maria. Va? Då hade vi varit 400 på det här årsmötet. För jag har aldrig träffat på en tjej som gör så mycket. Och som har åstadkommit så mycket i den här föreningen. Trots några få månader tillsammans med oss. Så vi har utnämnt henne till hedersmedlem på livstid. Ja, så hon kan ju inte lämna organisationen heller. Eftersom det är på livstid då. Ja. Skämt åsido Maria, ordet är ditt. Och vill du ha 2 minuter får du det. Och vill du ha längre så får du det. Lite om vem du är och vad du har gjort för fantastiskt för organisationen Barn. Då. Ja. Jag heter Maria Tvetkovska och jag är 15 år gammal och går i 9:e klass på skolan i Göteborg. Och jag är aktivist och hedersmedlem här i föreningen Barn och det har jag varit sedan i början på januari. Jag har sedan jag varit liten inte tyckt om orättvisa eller när någon behandlas illa. Och förra terminen i skolan så arbetade vi med de mänskliga rättigheterna och med barnkonventionen som Akko pratade om. Och det fick mig att öppna upp ögonen för de utsatta barnen i vårt samhälle ganska rejält. Och det var i den här perioden då det var corona och då det var jul som vi hade 3 veckors ledighet. Och det var då jag tog tag i detta och valde att göra min ansökan hos barn. Och då hade jag tidigare sökt runt på olika volontärbyråer efter en organisation som jobbar just för barnen i samhället. Och
Ja, jag fastnade för barn och valde att göra min ansökan där. Och det jag gör som aktivist nu är att skicka barns checklista till ledamöterna i socialnämnderna i kommunerna i Sverige. Och hittills har Åstorps kommun implementerat vår checklista i sin socialnämnd. Och det är vi väldigt glada och stolta över. Och vi hoppas och tror att fler kommuner kommer ta efter allt eftersom. Och jag är även ansvarig för barns TikTok-konto och som är ganska nyligen uppstartat. Och jag hoppas även där att utvecklas och växa tillsammans med er. Helt fantastiskt. Så bra. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Tack. Ja. Och för er som inte vet då, va, så det är ju enormt många kommuner. Och det är enormt många politiker. Och i princip... Alltså, det är lite halvstull ut. Det är Maria och Mia som mest har skickat de här checklistorna. Det är ett enormt arbete. Och ja, vi är så tacksamma, Maria. Då. Mm. Ha. Nu så är det meningen att vi ska börja det så kallade årsmötet. Och vi har förslag på att välja Acko Ankarberg Johansson som mötesordförande. Och då så ställer jag frågan om vi kan välja Acko till årsmötesordförande. Och då föreslår jag att de som dels då är medlemmar är ju som kan rösta här, ska vi säga. Men också att vi gör tumme upp. Och för er som inte vet vad tumme upp är någonstans, så ska vi ha en snabb genomgång här och nu. Då utgår jag från att ni har en dator. Det är inte säkert ni har, men vi börjar med datorn. Då är det så här. Om ni går med muspekaren ner i botten, då kommer det dyka upp som en liten menyrad. Längst ut till vänster står det mute. Och sen så lite längre bort till höger, så står det reactions. Och där, om man klickar på den, då ser man att det kommer upp emojis. Och en av dem är till exempel tumme upp. Så när vi nu röstar idag här, Gabriella visar här tumme upp, ja, då är det det vi använder oss av. För annars kommer det inte, det kommer bli svårt för oss att hänga med här annars. Så tumme upp. När det gäller om någon har en mobil att göra det här på, så vet inte jag hur man gör. Så då undrar jag om någon som kan på mobil så klickar du på skärmen, så kommer det upp längst ner en lista med så här mute, start video och så vidare. Längst höger trycker du more, eller mer om det är på svenska då. Och där finns alla de här emojis som man kan använda. Så man klickar bara på dem. Överänt. Ah. Tänk, vilket teamwork. Tusen tack. Jättesnällt. Då ska vi se. Då är ju alltså frågan. Det är du, Lisbeth, som har klubban än så länge. Kan vi välja Acko till mötesordförande för vårt årsmöte? Så tar vi tummen upp nu. Bra. Jag ser att du är vald, Acko. Så nu lämnar jag över muspekan eller vad det nu är till dig, Acko. Välkommen. Tack så jättemycket. Tack för förtroendet att vara mötesordförande. Vi går rast vidare och jag tänker att om det är okej för er så använder vi det här med tumme upp. Antingen så använder ni tummen i chatten där eller på det sättet, eller så kan ni faktiskt visa tumme upp om ni tycker att det går enklare. Så snurrar jag och tittar på bilderna här. Och är det så att man inte tycker förslaget är bra, så håller man inte upp någonting eller trycker inte på någon tumme, och då kan man ändå se om det finns en majoritet för det eller inte. Då går vi vidare. Nästa fråga är att vi ska fastställa röstlängd för mötet. Och då ska vi se, är alla som är här, Lisbeth, är alla medlemmar som är här? Det finns en som jag vet inte är medlem. Och det är, nu ska vi se, Mattias, du är inte medlem. Annars så är samtliga medlemmar. Vad bra, då så vet vi att samtliga medlemmar förutom Mattias har rösträtt och har alltså möjlighet att göra sin röst hörd på det sättet. Kan vi därmed fastställa röstlängden i den ordningen, så tar ni tumme upp på ett eller annat sätt. Tack så mycket. Då uppfattar jag att mötet har godkänt röstlängden där samtliga förutom Mattias Strand, som vi är glada med ändå, har rösträtt. Då ska vi gå vidare och besluta om en protokollsjusterare. Vi behöver två stycken, och är det så att det behövs så är de också rösträknare. Och då förstår jag att det finns förslag om två stycken. Vet du, Susanne, vilka det är? Ja, vi föreslår Eva-Lena Lange och Katrin Dose.
Och då vill jag ligga med Ia som Akko. Vi måste ha en sekreterare med. Ja, men det tar vi sen efter det. Det tar vi efter det. Mm. Vi tar, tack för det, Elisabeth. Men vi tar protokolljustera och röstningar först. Då har nästa förslaget Eva-Lena Lange och Katrin Dose att vara protokolljustera och om det behövs så är den rösträknare. Är det någon som vill utmana dem på uppdraget? Nej. Då tar vi tumme upp om ni tycker att det här är bra. Tack så mycket. Då uppfattar jag att vi har en majoritet för det och gratulerar Eva-Lena och Katrin till uppdraget. Sen behöver vi sekreterare för möte också och då tror jag att det finns ett förslag om det också. Är det inte Mia Danielsson som är förslaget? Jo. Mia har ni hört tidigare och Mia är beredd att vara sekreterare för mötet. Kan vi välja Mia till sekreterare för mötet så tar ni tumme upp. Tack så mycket. Då fattar vi beslut om att vi gör så. Jag tar en liten paus för att titta igenom bilderna så jag ser säkert hur tummarna går. Tack så mycket. Då går vi vidare till en viktig fråga också. Den fråga om mötet har utlyst på rätt sätt. Och de stadgarna jag har fått del av så står det att kallelsen ska ha gått ut en månad i förväg. Jag fick kallelsen den 26 mars. Och jag vill bara höra med mötet om det är någon som uppfattar att ni inte har fått kallelsen i tid. I så fall så vill jag att ni gör er till känna nu. Icke. Då uppfattar jag att kallelsen har gått ut i stadgeenlig ordning. Och håller ni med mig så tar ni tumme upp. Tack så mycket. Då uppfattar jag att vi har godkänt att kallelsen och mötet har utlyst på rätt sätt. Då har vi en dagordning som vi ska fastställa och den är ju lite speciell eftersom det här är ett, kan man säga, ett extra årsmöte. Därför att det vi ska välja idag är en justerad styrelse och ordförande medan det som rör ekonomi, redovisning på det sättet av verksamheten återstår till höstens årsmöte som är det ordinarie årsmötet. Och då behandlas ju också motionerna vid det tillfället. Så idag får vi information om motioner och vi får information om verksamhet och ekonomi. Och det vi väljer är ju själva styrelsen och de uppdragen som finns där. Ni har sett kallelsen och dagordningen i utskickad ordning. Någon som har några tillägg eller förändringar till dagordningen? Den är lite förändrad med några små justeringar. Då berättar du dem, Susanne. Yeah. Mm, och då är det ju det här, delvis det som du säger att revision, punkt 11, revisionsberättelsen, det blir ju inget sånt regelrätt eftersom det här är inte ett regelrätt årsmöte. Punkt 12, frågan om ansvarsfrihet utgår ju också eftersom det inte är ett regelrätt årsmöte. Och det var det. Ja. Mm. Alldeles utmärkt. Punkterna där om revisionsberättelse och ansvarsfrihet utgår ju för att de får föreningen ta ställning till i höst när ni har fått den riktiga verksamhets- och ekonomiska berättelsen. Några andra förslag eller synpunkter på dagordningen? Då vet ni att punkt 11 och 12 föreslås att de utgår. I övrigt så är det enligt utskickad dagordning. Kan vi godkänna den så tar ni tumme upp. Tack så mycket. Då har vi beslutat att fastställa dagordningen på det sättet. Då går vi till nästa punkt 10 som då är styrelsens verksamhetsberättelse. Och det finns en del utskickat men jag tror jag lämnar ordet till Lisbeth. Ja, jag tänkte att jag och Susanne skulle berätta lite om den verksamhet som har varit. Då ska man veta att vi bildades i november. Och ja, det har hänt ganska mycket trots detta. Susanne är den som startar upp föreningen eller startar upp organisationen så att säga. Och innan jag släpper in Susanne så skulle jag vilja lyfta den enda då som inte är medlem här, Mattias Strand. Är du kvar, Mattias? Ja, det är han. En av punkterna vi har lyft är det här att belysa barn som blir omhändertagna. Antingen att man har tagit barn på fel grunder eller att man har omhändertagit ett barn och sen barnet av olika orsaker ska placeras tillbaka till föräldern. Lite som lilla hjärtat då. Mattias och jag träffades via datorn och Facebook. Jag letade upp honom för han finns som politiker i Åstorp. Där ett litet barn skulle flyttas hem till en förälder som hade misshandlat det. Och
med det vill jag säga att människor kan göra stor skillnad genom att liksom våga kroka arm. När jag skrev till Mattias först så svarade han, precis som politiker, kanske ska. Jag kan inte lägga mig i enskilda fall. Men jag är ju Lisbeth Pipping och jag har svårt liksom att bara ta de där svaren. Så när jag ringde media och jagade sådana som Mattias så var jag lite kaxig och sa att då hör jag av mig när barnet har dött. Och man kanske inte får lov att säga så, men jag har bestämt mig för att jag trycker till ibland. Så vi fick media att reagera och jag skickade de handlingar jag hade om barnet till Mattias. Och han är en av de där modiga politikerna som skrev tillbaka till mig att han inte kan se sig i spegeln om han inte gör det han kan för att agera. I det fallet i Åstorp så blev pojken inte hemskickad. Utan han fick stanna kvar i det familjehem som var hans trygghet. Och förutom det här med att vi kunde stoppa ett hemflytt som var till skada för barnet, så är Åstorp den första kommunen som har sagt ja till våran checklista. Och tanken är att göra en Sverigekarta så småningom. Ja, det ska hon, den här formgivaren, göra. Det är jättekrångligt, men jag behöver ju inte. Jag ska inte vara kvar i styrelsen. Men även om jag hade varit det så behöver jag inte bry mig, för jag kan inte sånt. Tanken är att göra en Sverigekarta och ha gröna prickar i de kommuner som bestämmer sig för att använda våran checklista för att alla omhändertaganden ska vara rättssäkra och trygga. Och att barn aldrig ska flyttas hem igen om inte det är för barns bästa. Så en av punkterna som barn jobbar för och kommer fortsätta jobba för, det är att påverka politiker som Mattias. Och i Åstorp ringde jag faktiskt Acko också och pratade. Och när jag sen gjorde en anmälan till Åstorps kommun så nämnde jag Accos namn och den översyn man gör. Och då ringde ordföranden i nämnden i Åstorp och undrade vad det var Acko och de andra politikerna nu tänkte göra. Och jag tycker vi ska vara noga med att använda oss av de där positiva kontakterna vi har. Och också när vi känner politiker högt upp så ska vi använda oss av deras namn på det där positiva sättet. Så att de som tar beslut tänker en extra gång. Så verksamhetsberättelsen för barn, ja, det är det här med checklistan. Det är att påverka politiker. Se till att barns bästa alltid ska råda. Och få politiker och andra att våga se med barnens ögon. Det är en stor skillnad att se barns bästa och våga se med barns ögon. Så ja, det är det som barn ska göra. Och nu tänker jag lämna över lite till Susanne. Och jag tänkte, hur började det, Susanne? Hur många finns det på Facebook som liksom följer oss och... Ja, vad har vi gjort mer? Vad har vi gjort mer? Ja, det började faktiskt att jag och min make som också sitter i styrelsen än så länge, han har ställt sin plats till förfogande, men Daniel Sävström, jag tror att han är med här nu också, i alla fall att vi var familjehem och vi märkte att det skulle nog behövas en del förändringar som vi såg det inom vissa rutiner och framförallt det här ordet som har använts, rätt, att det skulle vara mer rättssäkert när det gäller utredningar och så vidare. Så vi skrev en inlaga som vi skickade till socialministern bland annat, som heter Socialtjänsten förstår inte att de inte förstår, i kölvattnet av Lilla hjärtat och andra utsatta barn. Och där var det någonstans som det här tog fart. Det var en kvinna som hörde av sig till mig som sa att du borde starta en Facebookgrupp, och det gjorde jag då i juni. Vid midsommar 2020, och idag så är vi ungefär i föreningen Barns, eller om man ska säga barngruppen på Facebook, är vi 1300 ungefär medlemmar. Men sen har vi lilla syskonet som heter Inte ett barn till, som också har hashtaggen Inte ett med en etta barn till. Och där är vi ungefär 2300. Och det var en sak när vi startade, för det finns många fina, bra grupper som har drivit de här frågorna länge. Men det jag kände som skulle vara, hade en målsättning med det här, det var att vi skulle vara en heterogen grupp där vi skulle vara både föräldrar, familjehem, jourhem, kontaktfamiljer, adoptivföräldrar. Vi skulle vara forskare, journalister, politiker, socionomer.
alla skulle ju vara under samma paraply så att säga. Och det fanns inget motsatsförhållande i det här, tänkte jag. Utan det var barnet som skulle vara kärleken till våra barn som skulle vara allenarådande. Och där behöver jag faktiskt ge oss alla en eloge. För alla vi som är medlemmar, som är med i grupperna. Vi har gjort det här så himla bra. Det är väldigt sällan vi behöver gå in och moderera i våra grupper. För att diskussioner går överstyr. Även om vi kan ha som förälder och kanske familjen. Ibland tycker man olika. Men det har gått jättebra. Och det har vi lyckats med. Så det ska vi vara väldigt stolta över, känner jag. Och att den här kraften som vi har tillsammans kommer bli så bra. Men idag i alla fall, så sen då jag träffade dig, Lisbeth, så startade vi föreningen, och det var ditt förslag, och det var så det blev, och vi har under den här tiden så har vi drivit då som vi kallar kampanjer för samhällets utsatta barn, där vi menar på att det saknar saklig grund, att det saknas objektivitet och kanske ibland till och med legalitet när det gäller omhändertagande och omplacering utav barn. Och sen har vi, och det har vi gjort företrädesvis i ett barn till. Så vi skiljer de kampanjerna från föreningen Barn. Sen har vi också startat självhjälpsgrupp för föräldrar, familjehem, jourhem som antingen har fått eller riskerar att få sina barn, familjehemsplacerade barn, omhändertagna. En gång i veckan har vi dem. Och den gruppen har varit igång i, ja, vi har några representanter här, men hur är det? Är det 2-3 månader? Det kanske är längre. Jag tror det. Aha, nästan, ja, nu är det någon som säger någonting här, tror jag. Katrin, hur länge har vi varit igång, Katrin? Oj, alltså det känns redan som en liten evighet, men ja, alltså säkert sen vart halvt år, minst. Ja, jo, det är nog något sånt. Och det går ut på att det ska bli en vad ska vi kalla det för, en självstyrande grupp. Så att det ska inte behöva, det är som en 12-stegsgrupp där vem som helst egentligen kan vara mötesordförande. Och den är digital via Zoom. Vi har tagit fram den här checklistan där vår fantastiska Maria Svetkowska då har varit enorm när det gäller att skicka ut. Och där Åstorp då har föregått med gott exempel. Men där också Mia Danielsson har gjort en stor insats. Även Eva-Lena Lange har varit med och hjälpt till där. Vi har också startat någonting som vi kallar för Barnsnack, som är ett forum där vi vill försöka opinionsbilda, men också väldigt viktigt att sprida kunskap om barn. Men också, det kan lika gärna vara någonting som lägger barn varmt om hjärtat. Så att vi har bjudit in, jag ska inte avslöja några namnen, men en väldigt känd programledare som har figurerat i mycket barnprogram och så vidare i sammanhang. Så det kan vara ett sånt perspektiv. Och det har vi haft, senast hade vi Tommy Forslund, forskare och filosofidoktor i anknytningspsykologi, utvecklingspsykologi från Stockholms universitet, som pratade. Och vi har också rekryterat barnaktivister. Och vi har vår hedersmedlem Maria Svetkowska. Vi har en barnambassadör. Det är Nina Söderqvist, artist. Och vi har då, precis som Maria Svetkowska berättade, skapat det Maria som har gjort det här TikTok-kontot. Så gå in där, och där har vi en tanke om att vi ska kunna skicka frågor till dig, Jack, och dina ledamöskollegor i sociala utskottet. Att barn ska kunna sätta upp en skylt och säga, titta, det här skulle vi vilja att ni tittar på. För att vi vill vara där barn är, inte att de ska komma till oss, utan vi vill försöka nå dem där de är. Vi har också påbörjat ett samarbete med Child Rights in Eurasia. Där vi har nu ansökt om medel för att starta stödgrupper för barn och, eller det är ungdomar egentligen, till föräldrar med en intellektuell funktionsnedsättning. Än så länge går det projektet under Mer än mina föräldrars IF. Och IF är intellektuell funktionsnedsättning. För dessa barn, det här vet du, Lisbeth, väldigt mycket mer om än vad jag gör. Men de barnen får inte särskilt mycket stöd idag. De är väldigt utsatta. Och vi vill uppmärksamma de barnen. Och därför hoppas vi att vi ska starta sådana grupper. Och vi har också en hemsida. Vi har en YouTube-kanal. Vi har 2 Instagram-konton. Och vi har 2 Facebook-grupper. Så det kan man väl säga lite kort. Och där vill jag i sammanhanget säga att Gabriella Lindelöf. Jag vill verkligen pinna dig här nu. För Gabriella Lindelöf är vår grafiska formgivare. Här är Gabriella. Och Gabriella, du är den som ligger bakom. Ni ser de här bakgrunderna som både Gabriella, Lisbeth och jag har. Det är bland annat det som du, Gabriella, har tagit fram. Men allting annat, alla utskick, alla grafiska bilder och allting, det är du. Och utan dig, då hade inte det här blivit så här enhetligt, professionellt. Eller hur? Det är fantastiskt.
Så jag måste säga det, jag vill ge en stor applåd till Gabriella Lindelöf för det här fantastiska arbetet som du gör. Det är så fint. Du är så fin. Så tack snälla. Det var vår verksamhetsberättelse. Ska vi lyssna till Mia Danielsson också om ekonomin, lite övergripande. Sen tar vi eventuella frågor ifrån årsmötet. Varsågod Mia. Ja, hej. Fast vi tror jag försöker skriva på samma gång. Ja, just det, du skriver. Vad är du någonstans, Mia? Jag ska pinna dig. Där är du. Ja, nej, jag har inte satt på kameran. Men jag... vi har i dagsläget 47 betalande medlemmar. Och totalt är vi då 58 med hjälp av Maria, vår hedersmedlem. Vi har en medlemsavgift på 50 kronor och totalt har vi fått in 2350 kronor i medlemsavgifter. Vi har också fått 600 kronor i gåvor. Sedan har vi fått in 620 kronor i betalning för armbanden som då är gratis, men vissa har valt att betala för dem. Det är ju alltid tacksamt. Så totalt i intäkter har vi 3570 kronor. På utgiftssidan har vi kostnader för Swish, det är 500 kronor. Och sedan har vi avgifter då för Swish, de tar ju betalt av föreningar för det. Så det är 410 kronor och 83 öre. Sedan är det inköpt pärlor och det är emballage och det är kuvert och det är porto för 6506,61. Och när det gäller pärlor så vill jag också säga det att här har vi då fått bidrag i form av att Susanne och Biffen då har betalt pärlor till föreningen och det tackar vi ödmjukast för. Totalt har vi haft i utgifter 7417 kronor och 44 öre och vi har på kontot per den 23 fjärde 1334 kronor och 6 öre. Det var allt från mig. Det lät inte på ett ungefär utan väldigt exakt tycker jag. Det känns gott att höra kassa som har koll. Jag ska lämna ordet fritt alldeles strax för eventuella frågor till styrelsen om verksamhet och ekonomi. Men låt mig få säga imponerande av att ha hunnit göra så mycket sedan ni startade. Alltså helt otroligt. Jag tror det är få föreningar som kan visa upp den kapaciteten efter så kort tid. Riktigt imponerande. Förstår jag att det är eldsjälar överallt och dessutom kunniga eldsjälar. Mm. Tack. Ska vi ta ordet fritt nu? Är det någon som vill ställa någon fråga så räcker ni upp handen eller ta ordet direkt om det är någon som vill ställa en fråga eller komma med någon synpunkt. Icke så. Då uppfattar jag att vi på den här punkten har fått information, ordentlig information om både styrelsens arbete vad det gäller verksamhet och vad det gäller ekonomi. Och därmed så föreslår jag att vi lägger den informationen till handlingarna. Är det också årsmötets mening att vi gör så, så tar ni tumme upp. Tack så mycket. Då uppfattar jag att vi har beslutat så. Till och med ett hjärta kom det för någon där också. Tack för den. Vi går vidare då, för då vet ni att då har vi två punkter som vi hoppar över. De som heter 11 och 12 när det gäller revision och ansvarsfrihet. De återkommer i höst när det blir den formella delen. Och vi går till punkt 13. Det är ju en möjlighet för medlemmar att skicka in motioner. Och två sådana har kommit in. De kommer ju nu då att behandlas av styrelsen. Och inför årsmötet så kommer de att skriva förslag till svar. Och sen kommer de att tas upp på årsmötet i höst. Och så kommer alla ombuden då att få fatta beslut om hur man ser på motionerna. Men jag vill gärna berätta om motionerna så att ni vet om vilka två förslag det är som har kommit in. För då kan ni ju också, om ni vill, påverka styrelsen förstås fram till årsmötet om hur svaret bör vara. Och låt mig först berätta en motion från Madeleine Grimstedt. Jag läser upp den rakt av, hoppas det går bra. Kan vi ta reda på hur många föräldrar som är falskt anklagade för MBPS? Vad jag hört så använder socialtjänsten detta mycket flitigt. Alltså missbrukas denna diagnos eftersom den är mycket ovanlig. Socialtjänsten, snedstreck familjerätten, får inte sätta diagnoser på människor. Så det skulle jag vilja se statistik på hur ofta det görs och vilka diagnoser de sätter. Och det är ju då ett förslag ifrån Madeleine Grimstedt. Det andra kommer ifrån Angelica Rönnlund och det lyder så här. Lite tanketemadag, brainstorming, som kan utkristalliseras i olika projekt. Om det finns en sådan dag så vill jag gärna delta i den. Man får gärna skicka in annan med
innan med sina idéer samt lite förtydligande om den så man har något att börja med att utveckla och ringa in. Därmed är det alltså två motioner. Den ena handlar, kan vi säga, om föreningens verksamhet, hur man kan arbeta, och den andra om en direkt ställningstagande i, så att säga, hur man skulle förändra och förbättra. Är det någon som vill ha någon fråga till motionärerna just nu? Annars så är de anhängiggjorda och så går de till styrelsen för att besvaras inför kommande årsmöte. Men jag lämnar ordet fritt med anledning av motionerna här idag. Jag skulle vilja säga så här, ursäkta, jag skulle bara vilja säga att jag tycker att det är så jättebra. Skicka in motioner, det är fantastiskt. Påverka, det vill vi. Ja, och det är inte så dumt när det blir som nu att man hinner höra dem. Så hinner man grunna lite på vad tycker jag om det där. Och så har man någon särskild åsikt så kan man också skicka in det till styrelsen. Så de har det inför att de ska besvara motionen och komma till årsmötet med förslag. Ja. Jag ser inga som begär ordet där. Kan vi med det notera de här två inkomna motionerna och skicka dem till styrelsen för besvarande, så svarar ni ja med tummen upp. Tack, då har vi beslutat det. Tack så mycket. Då går vi vidare till punkt 14. Nu ska vi välja styrelse. Och då är det första punkten att vi ska bestämma hur många styrelseledamöter det ska vara i styrelsen. Det har ju varit ordinarie och ersättare tidigare. Ska vi fråga Gabriella först? Jag tror att det är du som svarar för de här. Är det inte så, Gabriella? Hur många styrelseledamöter ska det vara? Jag tror vi har ändrat där. Lisbeth. Lisbeth får svara. Då går vi till Lisbeth istället. Tack. Lisbeth, hur många styrelseledamöter ska det vara? 5 är på förslag. Då har ni hört förslaget 5. Då ska vi säga att innan var det 4+1, alltså 4 ledamöter och en ersättare i styrelsen. Nu är tanken att det är 5 istället. Det gör ju att det inte heller blir ett jämnt antal när man röstar, utan det, om det skulle vara så att man tycker olika. Är det någon som har något annat förslag än 5 ledamöter till styrelsen, så vill jag höra det nu. Icke. Då har vi ett annat förslag, och det är att i styrelsen så ska det vara 5 ledamöter. Tycker ni att det är väl, så tar ni tummen upp nu. Tack, då har vi beslutat så. 5 stycken ledamöter ska det vara i styrelsen. Då går vi vidare till nästa punkt, 15. Och nu ska jag då välja en styck ordförande. Och vad jag förstått så är det en som har avsagt sig ordförandeskapet och det ska komma en ny. Är det nu Gabriella ska tala om hur många förslag på namn? Eller ja, står det bara i mina papper? Jag har fått instruktioner, ska jag säga, till er andra från Susanne om vem som ska säga vad. Så det är därför jag säger som jag gör. Varsågod Gabriella, berätta om förslaget. Förslag på ny ordförande är Susanne Sävström Markbjerger. Då har ni hört förslaget. Är det någon ytterligare som vill ställa upp som ordförande, så får ni ge till känna nu. Icke. Då uppfattar jag att det finns ett förslag till ordförande och det är Susanne Sävström Markebjerg. Är det någon, tycker ni att det också är ett gott förslag, då tar ni tummen upp nu. Tack så mycket. Årsmötet har därmed beslutat att Susanne är ordförande för det kommande året. Grattis Susanne, och tack så mycket Lisbeth för ditt arbete. Jag tror att de återkommer här om ett tag på dagordningen till dig. Vi går vidare till punkt 16. Och nu ska vi välja då hela styrelsen, inklusive så att säga ordförande. Och då lyssnar vi igen till Gabriella. Varsågod. Eller Lisbeth blev det nu. Jag är ledsen Akko, det har blivit... Ja. Vi är flexibla. Vi går över till Lisbeth. Varsågod Lisbeth. Jag får ju passa på så länge jag nu får lov att prata i den här styrelsen. Förslaget är då, det är Susanne som vi redan har valt ordförande. Sen är det Mia Danielsson, Maria Tjekovska, Josef Kristersson och Gabriella Lindelöf föreslås till styrelsen. Tack så mycket. Susanne har vi redan valt, men de ytterligare 4 är då Mia Danielsson, Maria Svetchowska. Nu får du lära mig Maria hur jag uttalar det. Svetchowska. Tack. Svetchowska. Josef Kristensson och Gabriella Lindelöf. Är det ytterligare någon som vill kandidera till styrelsen, så får ni ge känna nu.
Icke så, då har vi hört förslaget till ny styrelse. Är det så att ni vill välja de föreslagna så tar ni tummen upp nu. Tack så mycket. Då uppfattar jag att vi har valt dessa. Grattis, ni som är valda. Ni får en viktigt uppdrag att föra verksamheten vidare. Och den är ju rejält stor redan, så att ni har ett spännande uppdrag framför er. Gratulerar. Vi går vidare till nästa punkt. Och nu så ska vi då välja revisor, eller revisorer till och med. Och vem är det som lämnar förslaget där, Lisbeth? Och då är det Daniel Sävström och Jenny Geijel. Uttalar du efternamnet så? Alldeles riktigt. Bra. Tack så mycket. Vi har ett förslagen. Dels Daniel Sävström och dels Jenny Geijel. Eller ytterligare någon som vill kandidera som revisor, så är ordet fritt nu. Icke så, då uppfattar jag att vi har två förslag och det är två personer vi ska välja. Är det då årsmötets mening att vi väljer Jenny Geijel och Daniel Sävström, så tar ni tumme upp nu. Tack så mycket. Då har vi valt dessa två. Det är en väldigt viktig uppgift att vara revisor och se till att det blir som man har tänkt sig. Nästa punkt är ju valberedning, punkt 18. Och då ska vi se, jag tror att Lisbeth kommer få ta det där, för har man gått ur styrelsen så brukar man få det uppdraget. Lisbeth, vad har du för förslag? Jag lämnar ju styrelsen och tänkte nu får jag lite mer tid. Jag har ju aldrig någonting att göra i alla styrelser. Men då sa Susanne att man kan inte lämna den här styrelsen utan att bli valberedning då. Så förslaget på valberedning är att jag väl som sammankallande, och så har vi Eva-Lena Lange och Madeleine Lundqvist till valberedning. Och om ni inte vet det, va, så är det det viktigaste man väljer på ett årsmöte. Ja, de bestämmer väldigt mycket. Så man ska alltid välja sin valberedning med stor omsorg. Så jag är väldigt glad att Eva-Lena Lange och Madeleine Lundqvist också är föreslagna då. Ja. Tack så mycket. Ja, det ska vara en som har omsorg och som vill det väl som man ska ha som valberedning. Och det är precis goda namn för precis det som jag tycker mig höra här. Förslaget är alltså Lisbeth Pipping som är sammankallande. Och sedan är det Eva-Lena Lange och Madeleine Lundqvist. Det är väl alldeles utmärkta namn. Men det kanske finns någon ytterligare som vill vara med. Så jag lämnar ordet fritt ändå. Så bara lyssna in dig ifall det är någon. Nej, då har vi ett förslag. Tycker ni att det är ett gott förslag till ny valberedning, så får ni tumma upp. Tack så mycket. Då har vi valt dessa tre till valberedning. Då har vi punkt 19, det goda samtalet. Och då så tror jag att det är Susanne eller Lisbeth. Susanne tar över, varsågod. Tack snälla Akko, och tack snälla för förtroendet, vill jag säga. Fantastiskt. Vi kommer både förvalta och även se till att jobba på på inslagen bana i styrelsen, tänker jag. Jo, jag tänkte faktiskt börja med, jag glömde faktiskt att nämna under verksamhetsberättelsen att vi faktiskt då har också skapat, tagit fram barnarmbandet, som är ett armband där varje pärla, om man så önskar, har en betydelse. Och tanken när vi tog fram barnarmbandet, det var att stanna upp och reflektera. Att inte bara hasta på och just ha barnets bästa i fokus. Så pärlorna står ju för, den gröna pärlan är våran föreningen Barns. Vi har en barnpärla som är olika för varje armband, eftersom alla barn är olika. Vi har två kärlekspärlor, en som står för barnets villkorslösa kärlek och en som står för föräldrakärleken, vare sig det är familjehem, jourhem eller adoptivförälder eller biologisk förälder. Och vi har en genomskinlig transparent pärla som står för det osynliga barnet, de barnen som kämpar här och nu för att vi vuxna ska hjälpa dem att bringa ordning kanske i ett kaotiskt liv, men också de barnen som idag är i himlen, som faktiskt samhället svek. Så att det är ett djupt allvarlig underton kring det här armbandet, och den personen som jag nu och vi i styrelsen vill presentera med en liten videohälsning, det är våran
barnarmbandsansvarige. Och hon heter Ida Westlund och har tagit sig an det här uppdraget. Jag ska dela här nu den här hälsningen ifrån henne som hon har spelat in, för hon kunde tyvärr inte vara med, för hon arbetar. Gabriella, du får fylla på där medan jag letar här. Ida, för det är ju faktiskt din vän. Ja, precis. Det är en jättegod barndomsvän till mig. Och hon jobbar som undersköterska på Varbergs sjukhus och jobbar ikväll. Så därför har hon skickat den här videohälsningen vi snart ska få se. Precis. Där, nu ska vi se. Där. Här ska ni få se. Här kommer Ida Westlund. Jag frågar, hör ni ljudet? Hördes det att hon pratade? Nej. Nej, då får vi göra om det. Nu ska vi se, vi provar igen. Nej, nu blev det fel. Jag håller på, även om man inte kan tro det, men... Där. Tänk att, jag tror att jag glömde, man måste kryssa i share sound. Det var det jag glömde. Nu gör jag om det. Provar vi en gång till. Jag var lite för snabb. Nu ska vi se optimize. Där, nu. Nu hoppas jag att hej, Ida Westlund heter jag och är armbandsansvarig i barn. Det är alltså jag som pärlar de armbanden och skickar iväg till våra medlemmar och de som vill ha. Och jag kom i kontakt med barn via Gabriella som är en barndomsvän. Vi har känt varandra sedan vi var 3-4 år kanske. Och jag sa att jag kunde tänka mig att hjälpa till på något sätt. Och erbjöd mig att kanske kunna hjälpa till att pärla armbanden. För det var en sån sak som jag kände mig bekväm att jag kunde göra. Och, för att kunna hjälpa till och stötta. Och hjälpa Susanne med föreningen. Och självklart så är det ju för att jag också vill se till att verka och jobba för barn, utsatta barn i vårt samhälle. Och jag tycker att det är en väldigt bra förening att engagera sig i. Annars så jobbar jag som undersköterska på en kirurgavdelning på Varbergs sjukhus och jobbar kväll idag. Därför får ni bara en liten hälsning från mig så ni vet vem det är som pärlar armbanden. Jag bor nere i Varberg tillsammans med min 3-åriga son och sambo. Jag hoppas ni får en fin kväll. Och det är bara att mejla om ni är sugna på ett armband. Hej då! Tack får vi säga till. Jättefint till Ida. Fantastiskt. En applåd för Ida. Jo, som sagt var, den här punkten kallar vi för det goda samtalet. För vi tänker att det är jätteviktigt att vi nu tar tillfället i akt. Och prata om, ja, om vår förening och så vidare. Men vi vill också ta tillfället i akt att säga vi behöver all man- och kvinnokraft som går att uppbringa. Det tar mycket tid och kraft. Det vet alla som jobbar ideellt. Så alla ni som känner att ni vill hjälpa till med allt ifrån att söka fonder, värva medlemmar, hjälpa Gabriella Lindelöf med den grafiska formgivningen, Instagram och Facebook-aktivister, skriva debattartiklar, fixa föreläsare och intressanta personer och gäster till barnsnack. Var med Maria Tvetkovska när det gäller barns TikTok-konto. Bland annat. Det finns mycket. Men här tänker jag också att vi... Lisbeth, vad säger du? Det var ändå din idé med det goda samtalet. Så att, vad säger du? Alltså, jag tycker det är väldigt spännande med solsticka-ansökan eller ansökan om att lyfta barn med föräldrar lik min. För det behövs. Det är ett stort tomrum runt de här barnen. Barn
som är utsatta och barn som blir omhändertagna är riskbarn. Och råkar man då dessutom ha en förälder med intellektuell funktionsvariation så är utsattheten ännu större. Och vi pratar inte om de här barnen. När politiker lyfter barn, då säger politiker så här. Barn som har föräldrar med alkoholproblem, drogproblem, psykisk ohälsa. NPF nämner man många gånger, men jag har hört ytterst få politiker som dessutom lägger till. Och barn som har föräldrar med intellektuella begränsningar. Vi pratar inte om de barnen och därför tycker jag det känns väldigt spännande att det kanske kommer ett projekt runt de här barnen då. Och sen så är det ju så här att när Susanne och jag pratade och vi började med den här styrelsen så bestämde vi en annan sak. Vi ska bilda ett parti. Och det vore ju trevligt att kunna locka över Akko till det partiet då. Och Mattias. Ja, och Mattias. Men det som kommer vara unikt när partiet Barn startar, det är att den partiledare som väljs, så väljer vi också ett barn som är partiledare. Liksom för barngrenen här, så att vi vuxna inte tappar barnfokus. Och justitie och vad det nu är för frågor, som områden som man kommer att få ta hand om i det här partiet, så kommer varje politiker också ha en barnrepresentant som är där och hackar på partiet och säger glöm inte oss, glöm inte oss. Så man ska ha stora versioner för att nå någonstans. Så inte nästa val, men valet därefter. Och det behövs hjälp här att samla in människor som liksom vill bli, tycker att det är bra med en idé med ett barnparti då. Och då kan man väl säga, behövs det? Ja, det gör det. Vi har barnkonventionen som lag, men precis som Akko har pratat om så är det här med barnfokuset, vi tappar det. Vi tappar det väldigt ofta. Och, ja, målet är att bilda ett parti då, plus alla andra saker. Och barnsnack, värva människor. Och jag och Mattias var med i samma barnsnack, vi som räddade pojken i Åstorp. Och på det barnsnacket var familjehemsmamman och familjehemsmormor med. Och jag hade faktiskt inte träffat dem förut. När vi gör saker får vi ibland direkt facit. Liksom att vi har gjort någonting som har förändrat en människas liv. Och jag menar att något av det största vi kan göra och det barn jobbar för, det är att förändra förutsättningarna för barn. Så att inte ett enda, inga mer rubriker i tidningen om barn som dör. Oavsett om de dör hos sina biologiska föräldrar eller i familjehem då. Och jag menar att så som vi behandlar våra barn, ett sånt samhälle får vi också. Och idag är barn viktigare än någonsin för liksom samhället. Därför att barn far illa. Och jag hoppas att barn ska liksom vara den här nageln i ögat på våra politiker fram till att barnpartiet har bildats, så får vi väl vara nagel i våra egna ögon då. Det behövs debattartiklar, det behövs otroligt mycket för att den här organisationen ska fortsätta och liksom ha fart framåt då. För den styrelse som nu har valt kommer inte att orka själva, utan vi måste se till alla vi andra att inte den här styrelsen liksom bränner ut sig. Och vi är inga, liksom, vi brinner inte för saker, vi är pyromaner. Alltså eldsjälar bränner ut sig och det är livsfarligt, utan jag är i alla fall en pyroman. Och pyromaner tänder på för att andra ska brinna. Så jag hoppas att några fler vill vara pyromaner och fortsätta att liksom tända på så att vi inte glömmer barn. För om vi ser barnen, då kommer vi se de biologiska föräldrarna som har fått sina barn omhändertagna och den sorgen det innebär. Och vi kommer också se familjehemmet som kämpar för att det ska funka med den biologiska familjen och barnen. Och mormor och farmor. Och om vi ser barnen så kommer skolan bli bättre och politiker kommer bli bättre. Så om vi har fokus på barnen, ja, då kommer vi få ett bättre samhälle. Och det är det som barn har tänkt sig göra då. Ja. Så, och jag som valberedare ska se till att det fylls på när den här styrelsen av olika orsaker kanske någon vill lämna då. Så, ja, då hamnar de hos mig i valberedningen då först. Och sen så ser vi till att den här styrelsen blir så stark så att den orkar fortsätta jobba för barns bästa. Och att alla människor som möter barn ska våga se med barnens ögon då. Så ja,
Och det goda samtalet tänkte jag att ofta när jag är på styrelsemöten, då är det effektivt och det är jättebra. Och jag är så lycklig med en sån här effektiv ordförande. Har ni hört det? Bara klick, klick, klick. Allt bara tjuk, tjuk, tjuk. Jag var på ett styrelsemöte i lördags. Det tog 3,5 timmar för att komma fram till om vi skulle ha röstlängden som låg eller inte. Och så blev det ingen röstlängd. Så styrelsen, årsmötet slutade efter 3,5 timmar. För att man bestämde sig för att röstlängden var fel framtagen. Så kan det gå. Vi skulle haft Akko där också. Så hade vi väl kanske fått ett årsmöte där då. Men med det sagt, med många ord, så handlar det om att det här är en organisation, en förening, ett blivande parti som sätter barnen i fokus och som inte är rädda för att fortsätta ha barnperspektiv. Så ser det ut, och det goda samtalet. Jag tänkte så här att lämna ordet fritt och liksom fundera på vad kan ni göra? Ni som nu är här idag, vad kan ni göra, tror ni, för att liksom vara en del av att barn fortsätter liksom det här pyromaniet runt barn. Så jag släpper fritt om det är någon annan som har lust att säga, det här skulle jag vilja bidra med, eller ja, så. Ni måste inte, men om ni har någon sån idé så lämnar vi ordet fritt i liksom, ja, vi har ju flera minuter kvar tills vi ska avsluta då. Så nu slog jag en hand i luften och blev lite lycklig. Japp. Ta ordet bara. Ja, Madeleine Lundqvist här. Att jag engagerar mig och kommer att engagera mig ännu mer än nu när jag också är invald som valberedare är ju att vi tyvärr då har mist ett barn i samhällets vård. Och vi har lovat, både jag och min man, att vi kommer aldrig att vara tysta. Vi kommer att fortsätta så att det här inte ska drabba någon mer familj att behöva mista ett barn. Och ha bara en grav att åka till på högtidsdagar och så. Så det är det som gör att jag engagerar mig. Du kan väl säga, kan du inte berätta? För jag tror att Akko... Ja, vad hon kallades för. Ja, hon figurerade ju i pressen som Josefin, flickan bakom pansarglas. Och Sishem. Ja, hon skulle fylla 15 det året hon gick bort, och det är nu, vad blir det i år, det blir, hon dog 17 september 17 dog hon, och hon såg sig själv som ett problem, och ett problem som hon valde att lösa själv genom att inte finnas, och det ska inte behöva drabba något annat barn eller någon annan familj. Vi får leva med det här resten av våra liv. Och det är tungt. Jag måste säga det att jag har fått förmånen att lära känna dig, Madeleine, och din make också. Och jag vill tacka för ditt engagemang. Och ja, precis, jag känner också ett stort hjärta till dig och din make. Jag vet vad ni kämpar. Och jag är jättetacksam för att du tillsammans med Lisbeth och... nu tappar jag namnen här bara för det, men i alla fall Anna-Lena, Eva-Lena, exakt, sitter i valberedningen, och jag tänker att du med din erfarenhet, men också professionella erfarenhet och kompetens, eftersom du har din erfarenhet och jobbar med det du gör. Ja, jag jobbar ju inom LSS när jag inte är sjukskriven, som jag är just nu, för ett knä som bråkar, men jag har ju jobbat som inom omsorgssvängen sedan 1990. Så att jag har, tycker jag, god kunskap när det gäller barn med olika funktionshinder. Och speciellt, det har blivit det, fast jag inte ville det från början, så har det blivit väldigt mycket autism och NPF-kunskap. Nej, men det är tack snälla, får vi säga. Det är vad jag har att erbjuda. Det är mycket det. Det är mycket. Tack. Mm. Och det är otroligt viktigt. Jag följde det här, den här fantastiska flickan, i det som gick att följa, och jag träffade några experter som hade funnits inkopplad på henne. Och jag har haft förmånen att föreläsa på några SIS-institutioner, och det är otroligt viktigt, Akko, att ni lyfter dem. Jag har föreläst för drottningen, jag har föreläst för alla ministrar på Färöarna, jag har rest i hela Norden. Jag har haft en föreläsning som sticker ut. Om någon sa så här till mig, du får bara välja en enda föreläsning, Lisbeth, som du liksom får prata om. Då skulle jag välja den sista institution jag var på och fick föreläsa för 6 flickor
på den här institutionen. Innan jag kom dit så fick jag höra att de kommer inte vilja lyssna, det är stökiga, de är inte intresserade. Och så hade de köpt in min bok som alla flickor skulle få. Och ja, SIS-institutioner är ganska snåla institutioner, man får inte så mycket betalt. Så jag ringde någon gång vecka innan och sa, hur blir det? Ja, det är bara 6 stycken, så jag tänkte säga, jag kanske kan dra mig ur. Så jag sa att jag... Ni kan avboka mig väldigt sent om ni nu ska. Nej, men vi har bokat in det här. Så jag åkte med en känsla av att jag skulle möta 6 stycken tjejer som satt med sin mobil och tugga mig och tyckte att jag var allmänt tråkig. Så kom jag in med de här stängda dörrarna och personal som säkert gör sitt bästa, men som har alldeles för lite utbildning. Och kommer in i ett ganska litet rum där det sitter 6 tjejer och 6 personal som ska sitta nära flickorna. Och så var det 45 minuter, sen paus för den. Måste de ut och röka? Och du får inte dra över tiden. Och när jag hade pratat i 44 minuter knappt så sa jag, nu tar vi paus. Och en av flickorna räckte upp handen och sa, vi inte har rast, sa hon. Och då sa jag, men jag behöver en rast. Och så tog vi en rast och så kom de in 3-45 lektioner, minuter. Och helt otroliga flickor. Alltså en av de här flickorna bad att få träffa mig efteråt, eller allihopa 5 fick träffa mig efteråt, och hon och jag pratade i 45 minuter. Och så hon började med att säga så här, tänk att du har överlevt, du som haft det så svårt, så hon skulle aldrig klara det, sa hon. Och så pratade hon på länge, så sa jag, får jag fråga varför du är här? Och så berättade hon om sitt liv, och jag har haft det väldigt tufft, men det var ingenting mot den här unga flickan. Hon är 15 och ska fylla 16, eller om hon var 16 och skulle fylla 17. Hon hade blivit våldtagen och alltså allt som går att vara med om. Och när hon hade berättat om det under 5 minuter kanske, så sa jag så här, men vännen, du har ju haft det ännu svårare än jag. Så blev alldeles tyst en stund och så sa hon, nej, det här är ju mitt liv, säger hon. Och då kommer en personal och knackar på dörren och säger att hon måste släppa in de andra som vill prata med mig. Så vi tar en kvart till och så går hon ut och så säger personalen till henne, har ni pratat hela tiden? Ja, sa hon. Ja, men med oss pratar du ju aldrig. Och då tittar hon på den här personalen och sa, nej, för du förstår inte. För du har inte varit med om det här. Och vad jag vill säga med det är att de här ungdomarna, för det första måste vi prata varmt om dem. De har gjort en resa som är otroligt svår, för annars hamnar de inte där. Och så, alltså, på det stället behandlade man flickorna mycket illa. Jag gjorde en anmälan efteråt. När de hade suttit klart och lyssnat på mig, så sa en av personalen, nu har ni varit så duktiga allihopa, nu ska ni få en glass. Och jag kunde inte vara tyst. Jag frågade honom försiktigt om det var hundar han jobbade med. Alltså att man, flickor som har haft det så svårt, att man erbjuder en liten glass. Alltså jag kände en stor oro. Och varje gång jag möter personal inom SIS-vård som är lite högre upp, så lyfter jag det här. Det är den mest utsatta vården vi har. Och flickor berättar om bestraffning. Alltså om de tog i maten och sa att det inte var gott, så kunde det komma två personal och bryta ner dem på golvet. Och alltså för mig var det den häftigaste föreläsningen och den svåraste föreläsningen jag har haft. Och de här ungdomarna måste vi prata om, så att inte fler barn avslutar sina liv för att vi vuxna sviker dem. Alltså. Jag tycker SIS-institutionsvården är väldigt, väldigt svår att veta hur man ska göra. Alltså. De är otroligt utsatta. Och många, många barn och unga berättar om bestraffningar. Då. Och här tänker jag ändå, jag måste bara inflika Lisbeth, oerhört viktigt och otroligt fint att du delar med dig. För det är just det här vi behöver, vittnesskildringar, berättelser från verkliga livet. Men också tänker jag att det är hoppfullt att vi nu har fått ta del av det som Akko har berättat om, den här listan. Jag kommer tillbaka till den, jag visste inte om det, jag tycker att det känns hoppingivande. Att det finns många eldsjälar och pyromaner, för att använda dina ord, Lisbeth, som verkligen ser till att fortsätta det här arbetet. Jag tänker att vi har några punkter kvar på vår dagordning. Och vi har en hand upp i luften, Eva-Lena har... Ja, jag tänker att vi tar de 2 eller 3. Katrin har, Eva-Lena har och även Erik Philipsson. Då börjar vi med, jag tror att Katrin var, sen drar vi ett streck, så skulle jag säga. Så vi börjar med Katrin Dose, kanske några ord om Sofie. Ja,
ska jag säga? Alltså, jag har egentligen inte så jättemycket att säga, men alltså fallet, det är ett fall som har berört mig väldigt starkt och som nu har pågått i över ett år. Det är ju en flicka som revs upp ifrån sitt familjehem där hon är uppvuxen ända sedan barnsben, och sen alltså först hamnade hon i något familjehem och sen har hon nog suttit på HVB i något år, och alltså det är så hjärtskärande, och nu har hon ju äntligen fått rätt till ett ombud, och vad jag har förstått så har det i dagarna varit någon domstolsförhandling, men jag vet inte några detaljer, men det här är ett fall som verkligen har gått rakt in i mitt hjärta, och jag undrar hela tiden, när får flickan äntligen få komma hem? Det är också, det är precis, och det är ju, jo, exakt, och det är många flera såna här fall, och det är viktigt, och jag tänker att det låter som, utifrån det som du berättar, Akko, men också det vi kan läsa om, att det är lagförändringar på gång, men också det som jag tycker måste jag inflika här, som är tacksamt att höra, Akko, det är det här med kompetensen inom socialtjänsten, för att det är ju inte för intet som IVO, alltså Inspektionen för vård och omsorg, i sina rapporter för 2017-18 och nu den senaste, finner i de anmälningar som har kommit in avseende barn och unga att det är 60-67% brister i de fallen, och på detta säger man beror på en kompetensbrist, men trots kompetenshöjande insatser sker ingen förbättring, och man säger också att socialtjänsten har svårt att ta till sig kritik, och på grund av detta, skriver IVO, så är det en rättsosäkerhet kring barnavårdsutredningar. Och man avslutar med att säga, på grund av detta riskerar barn att fara illa, men det sista som de skriver är, och barn riskerar till och med att mista livet. Så att det här är oerhört, oerhört viktigt. Vi går vidare till Eva-Lena och sen är det Erik, och sen drar vi ett streck. Varsågod, Eva-Lena. Ja, tack. Först vill jag tacka för förtroendet och få sitta med i valberedningen för barn. Vad kan jag bidra med då? Det är att prata om vår förening så mycket som möjligt. Och ja, hjälpa till där det går. Faktiskt. Så tack så mycket. Fantastiskt. Tack snälla Eva-Lena för att du tog ordet. Du har ju mycket erfarenhet. Du är ordförande inom fackföreningsrörelsen. Så du har mycket erfarenhet av det. Det är väldigt, väldigt bra. Bra med att kunna förhandla. Ja, ja, bland annat. Tack snälla Eva-Lena Lange. Alltså ledamot i vår nya valberedning. Den sista frågan går till dig, Erik Philipsson. Varsågod. Vi pratade ju om att bilda ett parti, och då tänkte jag så här, är det liksom Lisbeths egna idé, eller är det också så att det är föreningen Barns idé? Jag tänker att den står ju till exempel inte i, jag har problem med micken ser jag, det står inte i stadgarnas ändamål. Stadgarna för barn, och sen om man bildar ett parti så skapar man ett partiprogram och ja, utifrån det, men ja, det är inte Lisbeth Pippings idé. Nej, det är det inte. Nej, utan vi har pratat mycket om det som men föreningen är ju en sak, och sen om man får tillräckligt mycket underskrifter och så kan man starta ett parti, och jag skulle säga om 2 år kanske det finns ett parti som heter Barn, med punkt emellan. Och sen om man kommer in i riksdagen, det får man väl se då. Ja, men det gör vi. Alltså det är 2 skilda saker. Men visionen är ju, och framförallt handlar det om att göra barn mer synliga då. Så nej, det är inte min idé. Det är min idé ihop med Susanne och Gabriella och så. Så att gå från ord till handling handlade vi om. Men då kommer det ju att komma andra saker in, då är det inte, de stadgarna har inte med partiet att göra. Hoppas det var svar på frågan, Erik. Är du kvar Erik? Du har chansen. Ja, jag tar, tack, jag tyckte att jag förstod. Ja,
Vad fint. Då tänker jag faktiskt att vi drar i sträck där och tackar för alla frågor, för att ni alla här som har svarat och frågat. Tack för det. Jag tänker att vi faktiskt nu ska passa på. Och nu lämnar jag tillbaka, ska jag säga, innan jag går händelserna i förväg till Akko. Tack så mycket. Då tycker jag att det här var en väldigt bra punkt att ha ett gott samtal också på årsmötet. Det är ett bra tips för alla andra föreningar som jag tror att både ni och jag är med på, att man har en liten punkt där man både kan berätta om vad man kan bidra med, men också någonting man tycker är viktigt just nu. Därmed avslutar vi punkt 20 och vi går vidare till punkt 20. Nej, förlåt, vi har ju Nina också. Ja. Har vi någon hälsning från Nina Söderqvist också? Den ska vi ta. Varsågod. Den tar vi. Nu ska jag försöka här igen. Jag fick ett privat meddelande från Anna Amelon här när jag skulle försöka mig på och dela här. Och då ska jag göra det nu igen här. Och nu ska ni få se här. För Nina kunde tyvärr inte vara med i kväll. Men hon har skickat en hälsning här som ni ska få se. Här kommer den. Hej allihopa, Nina Söderqvist här som är stolt ambassadör för barn. Jag skulle bara vilja att du klappar dig själv på axeln och säger hurra för att du gör ett fantastiskt jobb. Det vi alla gör och stöttar är så oerhört viktigt och behövs. Jag har själv erfarenhet från min uppväxt när jag inte riktigt fick den hjälp jag behövde av de vuxna. Så det vi gör är så ofantligt viktigt. Så vi fortsätter väl att kämpa, eller hur? Tillsammans för barnen. Tack, får vi säga till Nina som inte är med. Men hon är med i våra hjärtan. Åter till dig, Akko. Ja, det var en härlig ambassadör. Det får man vara, gott om man kan ha sådana ambassadörer för alla länder. Då går vi vidare till punkt 21, för det är en punkt som är viktig och vi ska få chans att tacka de som nu har lämnat styrelsen. Det är Leas Lisbeth Pipping och Daniel Sävström. Jag tror jag lämnar ordet till dig, Susanne. Varsågod. Tack snälla. Jag skulle vilja säga så här att jag börjar med min make Daniel Sävström, som utan dig Daniel, jag ser dig här, tittar bakom skärmen, så hade ingenting av det här varit möjligt. Daniel har tillsammans med mig, vi bollar ju dagarna i ända, höll jag på att säga. Och vi har också den bästa barnrättskämpen utöver oss två. Och det är vår lilla son Quintus som är 7 år. Men vi har, Daniel, jag pratar för dig nu, men du har ju faktiskt valt att avgå för att det tar för mycket tid från oss båda. Så vi har valt att jag fortsätter. Men tack, tack Daniel för allt stöd och för att du fortsätter stödja och är med som revisor. Tack. Till dig Lisbeth vill jag säga, fantastiskt. Jag kommer så väl ihåg när jag fick höra talas om dig. Och då tänkte jag, eftersom vi var i en situation med våran lilla familjehemsplacerade pojke Kejan som tyvärr omplacerades. Det fanns ingen som hade någon kampanj för oss eller för honom. Men där så fick jag höra om dig och då tänkte jag, jag ska ringa Lisbeth, hon kan hjälpa oss. Det var ett fantastiskt första samtal och sen efter det så började vi smida planer på hur vi skulle kunna göra livet bättre för samhällets utsatta barn. Och det var då också vi till slut började prata om barnpartiet. Och det är ju fortfarande så att det har varit mycket annat. Men du är fantastisk och du har gjort så mycket gott för samhällets utsatta barn och du fortsätter att göra det. Och jag är oerhört tacksam för att du också är kvar nu så att din kunskap finns kvar. Och att du slår vakt om att vi gör det vi ska som valberedare och ansvarig för valberedare. Och att om det kommer in någon ny så kommer du se till att det är någon som är en riktig barnrättskämpe med hög kvalitet. Så tack så innerligt och från djupet av mitt hjärta för allt det som du har gjort och fortsätter att göra. Tack snälla. Gabriella, skulle du kunna vara snäll, för det är du som ligger bakom. Och vi vill också tacka så mycket. Akko vill jag passa på och tacka så innerligt för. Jag trodde faktiskt inte, ska jag säga, att det var sant när Lisbeth berättade. Ja, men jag skulle nog kunna ta och fråga Akko. Hon kanske kan. Nej, lägg av, tänkte jag. Det kommer aldrig gå. Men så tänkte jag, okej, Lisbeth säger det, då går det väl då. Och sen säger hon, Akko har sagt ja. Ja, ursäkta.
detta. Jag blev så glad. Jag kände att det här, att du har varit här ikväll, Akko. Vet du, det gör för mig att jag känner att hoppet om demokratin kommer tillbaka. För vad som jag har upptäckt under den här tiden som jag har varit väldigt engagerad i många kampanjer, det är att socialnämnders ledamöter inte svarar när vi hör av oss. Och det blir ett hot mot demokratin, för då finns det några som alltid svarar, ska jag säga. Och då är det partier som kanske är ytterkanterna. Och då blir det på något vis för mig ett hot mot demokratin. När du tackade ja, så det här signalerar så starkt att ni lyssnar. Så det här är inte bara lilla barn. Kolla hur många deltagare vi har haft idag. Kanske 21 tror jag räknar till eller någonting. Det här, det signalerar ut hela Sverige. Det kommer ligga på YouTube. Det här betyder så mycket. Så från mitt hjärta, från barn, för det är ingen barns hjärta. Tack. Och då ser ni här att Gabriella har delat här. Till både till dig, Akko. Ett innerligt hjärtligt tack till ballongprinsessan som jag tror kanske inte är kvar längre, men också till Lisbeth och även till Daniel. Ett innerligt och stort tack till er alla fyra. Ni kommer, några av er har kanske redan ett armband, blink blink till dig Lisbeth, men du får ett till så får du skänka bort det till någon. Du kommer med posten, så det kommer ni få som tack för att ni, det ni har gjort och för att ni har, som du Akko, har ställt upp ikväll. Så tack vill vi säga. Och så lämnar jag tillbaka till dig, Akko. Tack så jättemycket för hälsningen. Det är ju en självklarhet att ställa upp när man kan. Precis som ni gör. Man går in med det man kan och har möjlighet till. Och så gör man så gott man kan. Och jag tänker att det är det som är civila samhällets goda kraft. Alla hjälper till med den del som man själv kan. En del kan göra mycket, en del kan göra lite. Men det är inte det viktiga, utan det viktiga är att alla sluter till och gör sin del, för det är då det kan hända någonting. Det är då det blir de där fina armbanden, där varenda liten pärla gör att det blir det där fina armbandet. Tack för att jag har fått vara med. Tack för alla tackhälsningar. Tack till er som är avgående och som nu får tid att engagera er fortsatt för barn, men på ett annat sätt. Då kommer vi till sista punkten idag, och det är att förklara årsmötet för avslutat. Och varmt tack för att jag har fått vara med hos er ikväll, och jag vill önska er allt gott framåt, även om det innebär att ni kommer konkurrera om väljarna i ett val framöver. Lycka till, för är det för barns bästa, då ska man verkligen vara med och tävla om det. Tack så jättemycket. Tack, Akko. Och kolla, klockan en minut innan åtta, vi har klarat årsmötet på utsatt tid. Ja, det var bra. Och till nya styrelsen så ska jag säga att vi ska ha ett konstituerande möte direkt efter på nästa, en annan länk. Så att jag vill bara säga det innan vi så att säga stänger för idag. Men tack snälla, och vi kör på, vi syns på Facebook, på YouTube. Det här kommer läggas ut på vår YouTube-kanal, så ni kommer kunna titta på det i efterhand. Så jag tänker faktiskt, vad säger du, Akko, Lisbeth och hela allihopa? Oj, nu räckte jag upp handen, det skulle jag inte göra. Jag tar ner den. Ska vi ta och avsluta sig? Eller vad säger vi? Vi gör det. Jag tänkte lägga till att jag hjälper till med allt jag kan. Du tänker, ja, det är fantastiskt. Vi ska kanske börja med en gång där. Susanne? Ja? 5 minuter innan nästa möte. Ja, 5 minuter. Ja, men absolut. Absolut. Jättebra. Och jag tänker här att vi ska köra våran sista här, det ska jag ta här, nu ska jag ta här, som Gabriella har gjort så himla fin, den här animeringen. En sekund där ska ni få se. Hej min älskling, ja, nu ska, titta här ska du få se, nu ska du få se, kolla här. Nu ska vi se här, 25, ska du sjunga älskling? Ja. Ja, det är bra, vi kan behöva lite sång. Ja, nu kommer Kvintus här. Ja. Ja. Ja, du får vara med, titta här nu älskling, titta. Nu ser du. Nu händer någonting. Nej, det händer ingenting. Tänk. Det verkar inte vara min dag idag. Gabriella, det var för att har du slutat dela? Gabba? Jag delar inte, men... Då ska vi se. Jag gör ett sista försök och funkar inte, struntar vi. Jag ska inte hålla er här nu, men jag tänkte jag ville bara visa. Nu ska vi prova. Här ska vi se. Där kommer den. Och nu ska ni se. Nej, varför? Gabba, kan du dela den här animeringen som du har gjort? Jag ska prova.
Jag fattar inte varför jag inte kan. Jag ger upp. Mm? Ja, nu ska du få se på grejer. Som en bra avslutning, en minut över, det är väl okej. Nu, sista, sen lägger vi på. Okej, och då säger Katrin, avslutar du med sinnesro bönen? Kan du sjunga den? Ja, om ni verkligen vill. Ja, vi kör den. Vi kör sinnesro bönen som vi har på självhjälps. Vi improviserar självhjälpsgruppen. Varsågod Katrin, okay. Hon får alltid för oss. Ja, varsågod. Gud, ge mig sinnesro. Gud, ge mig sinnesro. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Gud, ge mig sinnesro. Amen. Tack snälla. Det var väl den bästa avslutningen vi kunde få. Tack så mycket. Tack Katrin Dose. Tack för ikväll. Hej då allihopa. Ha det så bra. Tack för att ni var med. Vi syns igen. Hej då. Hej då. Hej. Hej. Trevlig kväll. Tack så mycket. Tack detsamma. Vi syns på mötet. Hej då. Jag får verkligen tacka än en gång för förtroendet att få bli invald i styrelsen. Jag ser verkligen fram emot verkligen mycket inspiration. Ja, ja, jättefint. Vi syns, Josef och Gabriella, ja. Ni kvar. Kan ni, det kommer ta ett tag, jag kom på att jag spelar in det här. Så det tar kanske en kvart innan vi kan komma på. Kan ni bara vänta lite så börjar vi nästa? Eller ska vi vara kvar här? Vilka är kvar? Nej, alla har gått härifrån nu. Ja, vi avslutar och så får vi synas på nästa länken. Maria, Josef. Ja. Såg du den Josef, länken? Den andra länken menar du? Ja, det var ju tokigt. Vi kunde lika gärna vara kvar här, men okej. Vi får... vi får göra så, absolut. Ja, vi gör så. Ja. Vi syns om en kvart, för det tar ett tag innan den här har tankat ner. Yes. Om en kvart, okej. Okay, om en kvart. Ja, toppen. Okay. Tack. Tack. Hej då. Hej då.